till Byssan. Det är ditt nya tak. Ja. Ditt nya tak. Ja, vad fan, det regnade ju in så jag fick i sängen. Jag var ingen vidare. Där ligger bra igen där. Jag tar nog här borta först. Ja, det värsta är att det tar längst tid att fästa. Men nu fick jag som jag ville ha det här i alla fall. Det är huvudsaken. Tätt blir det. Det är så. Nu igen. Nu kan vi på regnen här fan som helst. Nu kommer det inte en dropp in. Det är din verkstad detta? Ja, verkstad. Jag måste vara noga med. Och jag måste veta, jag ser dåligt va. Så jag måste veta exakt vad grejer är, annars så jävla går det klint i huvud på mig. Får se, nu fick jag rätt här nu. Oh.